Yeah, I read a few Bly translations. Snow melting time, 66. Massive plunging waters roar, the old hypnosis. Water has risen into the car graveyard. It glitters behind the masks. I hold tight to the bridge rail. I am on a large iron bird sailing past death. I could read this in Swedish. Från snösmältningen 66. Störtande, störtande vatten, dån, gammal hypnos. Ån översvämmar bilkyrkogården, glittrar bakom maskerna. Jag griper hårt om broräcket. Bron, en stor fågel av järn som seglar förbi döden.